Här vi är här på butik Fredag här i Helsingfors. Välkommen Malin. Och vill du vara snäll och berätta varifrån du kommer och vem är du egentligen? Jag är här som Mrs. Murphy, kommer från Stockholm här över helgen. Hälsa på dig bland annat. Okej, är det liksom din label Mrs. Murphy? Precis, jag är då designer och formgivare i botten. Gör allt från böcker och skivomslag men även klänningar framförallt som tagit in här. Okej. Varifrån hittar du det här namnet? Därför att den är så lockande. Mrs. Murphy kom in i mitt liv och räddade mitt liv med hjälp av ett rött läppstift när jag mådde, när jag var på absolut botten efter en väldigt upprivande separation från min förrätta man. Och hon kom in och gav mig glitter, glamour och livskänslan tillbaka. Okej, jag håller absolut med. Mrs. Murphy är någonting som vi behöver var och en här i Helsingfors och Finland också. Så... Har du några andra tips? Ja, den första tipsen var för oss att vi borde börja förstå att livets vatten är champagne, inte vodka. men hade du några goda tipsar för oss? Man kan säga så här, klackar är aldrig fel. Man ser världen från lite annan perspektiv med lite högre klackar. Okej. Okay. Mm-hmm. Och samma sak om man sträcker på sig och att rött läppstift så blir världen lite mer färggrann. Okej, så man närmar sig lättare med höga klackor till stjärnor. Precis. Okej, men det är ju någonting att vi kan börja med och sen vi ska fortsätta lite senare med de här lektionerna. Det var den första lektionen av Mrs. Murphy och detta var den nett i tv från Butik Fredag. Det var bra. Det är så här. Det är så här.